Suomessa homoseksuaaliset teot olivat rangaistuksen uhalla kiellettyjä vuosina 1894–1971. Usein sateenkaarihistorian aineistossa tuo dekriminalisoinnin aika korostuu, ja siitä on tullut tänä vuonna kuluneeksi tasan 50 vuotta. Mutta miksi kriminalisointi astui voimaan juuri 1800-luvun lopulla? Oliko homoseksuaalisuus ennen sitä sallittua? Entä miten suhtauduttiin naisten homoseksuaalisuuteen? Homoseksuaalisuudessa on eri aikoina nähty eri piirteitä, joita on koettu tarpeelliseksi rajoittaa rangaistuksiin. Tervetuloa seuraamaan keskustelua homoseksuaalisuuden kriminalisoinnin moraalista ja historiasta Suomessa sekä muualla Pohjoismaissa. Seuraavaksi meillä on tarjolla videoitu luento, jonka pitää meille Lundin sukupuolen tutkimuksen professori Jens Rydström. Jens Rydström, hän on koulutukseltaan historioitsija ja hän on kirjoittanut tämmöisen palkitun teoksen nimeltään Sinners and Citizens, jossa hän on tutkinut eläimiin sekaantumisen ja homoseksuaalisuuden yhteistä historiaa Ruotsissa ja avannut tällä teoksella ymmärrystä siitä, millä tavalla homoseksuaalisuuden kriminalisointi on rakentunut Ruotsissa. Hän on tämän lisäksi tehnyt hyvin monenlaista tutkimusta homoseksuaalisten ihmisten asemasta ja elämästä ja on tutkinut muun muassa parisuhdelainsäädäntöä ja vammaisuutta ja julkaissut laajasti tästä aihepiiristä. Suomalaisten lukijoiden kannalta on erityisen kiinnostavaa se, että hän on yhdessä Kati Mustolan kanssa toimittanut teoksen nimeltä Criminally Queer, Homosexuality and Criminal Law in Scandinavia 1842–1999. Ja myös tämä luento, jonka hän tulee meille pitämään, niin käsittelee juuri tätä kriminalisoinnin pitkää historiaa Ruotsin valtakunnassa. Olkaa hyvä. Välkomna! Mitt namn är Jens Rydström och jag är professor i genusvetenskap vid Lunds universitet. Och jag vill börja med att tacka arrangörerna, Queerhistoriens vänner, för att bjuda in mig till det här. Och tacka alla er som har loggat in och lyssnat på mitt föredrag. Som jag har tänkt att kalla Kön och otukt, en historisk exposé. Och då tänkte jag börja ganska långt bak i tiden och påminna återigen om det faktum hur sexualiteten är könad. Alltså vi kan inte tänka sexualitet utan att tänka kön. Vi kan inte tänka kön utan att tänka sexualitet. Och i åtminstone vår kultur så har just manligt och kvinnligt kommit att definieras väldigt tydligt av det sexuella begäret. Alltså en riktig man åtrår män, en riktig kvinna åtrår kvinnor. Och gör man inte det är man inte en riktig man eller kvinna. Så bör vi också komma ihåg hur djupt binärt och transfobiskt det judiskt kristna arvet är i vår kulturkrets. Redan i Bibeln i 5:e Mosebok står det ju väldigt tydligt: en kvinna ska icke bära mans tyg och en man ska icke draga kvinnokläder upp på, ty den som gör det är herranom dinom Gud en styggelse. Och i den moderna svenska översättningen så betyder det ty Gud hatar alla som gör så. Men vi vet ju också att många andra kulturer, inte alla, men många har kunnat finna en plats för icke-binära och transpersoner i sitt sätt att se på världen, antingen genom att räkna med ett tredje eller fjärde kön eller genom att ha en mjukare övergång mellan det manliga och det kvinnliga. Men även i vårt könsbinära samhälle så har ju den här binariteten ifrågasatts i alla tider. Redan från antiken har ju människor varit medvetna om att inte alla är entydigt män eller kvinnor, eller att det inte finns någon väldigt
tydlig definition av det. Till och med en man som Carl von Linné, som ju var så strängt taxonomisk och byggde system och ville dela in världen i fasta kategorier, räknade ganska oproblematiskt med att det fanns hanar, honor och hermafroditer av alla arter. Och den här insikten gav också upphov till lagstiftning, åtminstone lite längre söderut i Preussen. I den preussiska civillagen så finns det en bestämmelse från 1794 om tvekönade, eller Zwitter som de kallade det. Och det står alltså: wenn Zwitter geboren werden, so bestimmen die Eltern zu welchen Geschlechte sie erzogen werden sollen. Alltså om när tvekönade föds, så bestämmer föräldrarna vilket kön de ska uppfostras som. Nästa paragraf säger då att jedoch steht einem solchen Menschen nach zurückgelegtem 18. Jahre die Wahl frei, zu welchem Geschlecht sich halten wolle. Alltså denna person har ju då friheten vid fyllda 18 års ålder att själv bestämma vilket kön den vill tillhöra. Den här lagstiftningen, som alltså skapar rum för någonting annat än bara män och kvinnor rent legalt, avskaffades vid en lagrevision 1900 med argumentet att sådana människor finns ju inte. Och ironiskt nog just då när sådana sexologer som Magnus Hirschfeld hade börjat att studera könsövergångar, alltså att könet inte är fast binärt, för att det finns en massa övergångar och att liksom, vi inte kan räkna med en sån skarp åtskillnad mellan det manliga och det kvinnliga. Hur var det då tillbaka i nordisk lagstiftning? Ja, i den dansk-norsk-isländska halvan av Norden då, det gamla danska eller dansk-norska riket, så bestämde ju de danska landslagarna, jyske lov, sjællandske lov och skånske lov, hade inga som helst bestämmelser om sodomi. Medan däremot från 1683 i Danmark och 1687 i Norge så gällde kong Christian V's danske lov och norske lov då. Och de var liklydande i det här stycket att umgänge mot naturen straffas med bål och brand. Alltså då skulle sådana människor brännas på bål. Inte särskilt många blev avrättade så vitt vi vet i den dansk-norska riket på grund av detta brott. Men en avrättning i Köpenhamn 1628 tror många forskare var på grund av de här sodomitiska förbrytelserna eller umgänge mot naturen. Det här var ju för sig före den Christian V's lags införande. Men här brändes då utanför Köpenhamns slott en skotsk överstelöjtnant och en skotsk dräng, alltså en skotsk karl. Och i domboken står det att de för sina missgärningar blev avrättade och brända. Och det här tror många var den enda avrättningen för sodomi i Danmark-Norge som vi känner till. För att det var så, båda de här personerna, överstelöjtnanten och den här karen då, tillhörde det skotska regementet som låg förlagt i Köpenhamn. Och och domboken var väldigt otydlig och förtegen om vad de dömdes för, alltså för sina missgärningar. Detta gör att vi tror att den här avrättningen var på grund av att de hade något sexuellt för sig, mellan sig. Men en intressant sak i äldre lag, det är ju de här ganska tidiga rättsfallen som handlar om kvinnor i Norge. För att år 1844 så anmäls en 68-årig kvinna, Simonette Wold, och hennes 2 tjänsteflickor för just umgänge mot naturen. Och det här hade försiggått i flera decennier. Den norska lagen hade uppdaterats och moderniserats 1842, men den skulle dömas enligt kung Christian V's norska lag eftersom gärningarna var begångna före 1842 till stor del. Simonette Wold, och då blev den helt avgörande frågan om det hade försiggått penetration eller inte.
För att lagen, den här umgängen mot naturen, ansåg då de rättslärda, förutsatte res in re et effusio seminis, alltså saken inuti saken och utgjutelse av säd, det vill säga fullbordat samlag, penetrativt samlag. Hade nu detta ägt rum mellan Simonette Wold och hennes 2 tjänsteflickor? Simonette Wold nekade till detta och sa att hon hade daskat flatkind, det vill säga att de hade legat ovanpå varandra och gjort samlagsrörelser. Medan de 2 tjänsteflickorna svor på att deras husmor hade en lösfyr, alltså det kallade hon då en dildo av sammet som hon hade låtit tillverka, eller själv tillverkat förmodligen. Och det där var väldigt svårt för rätten då att veta, hade det skett penetration eller inte. Simonette Wold skickas till och med på ett läkarundersökning, och läkaren intygar då i rättshandlingarna att efter att sockenskrivaren har så begärt, attesterar jag härmed att den för sodomiteri anmälda Simonette Wold av Rödö besitter kvinnliga könsorgan, samt att jag inte har kunnat upptäcka någon missbildning eller något sjukligt tillstånd. Alltså här var man ju också inne på att spekulera om Simonette Wold var skapt delvis som en man då. I den östra delen av nordiska kultursfären, det svensk-finska riket, så såg det delvis annorlunda ut. De svenska landskapslagarna stadgade dödsstraff för tidelag, det vill säga sex med djur, men nämnde inte några andra sodomitiska synder då, eller någon sexuella förhållanden mellan människor egentligen. Och det här upprepas då i de landslagar som gällde för hela det svenska riket, som Magnus Eriksson införde 1350 och Kristoffer av Bayern införde och uppdaterade 1442. Där nämns också bara tidelag. Men sen sker det intressanta att i början på 1600-talet så görs ett tillägg till lagen där Bibeln, alltså Tredje Mosebok, citeras när det gäller en rad sexuella förbrytelser. Och där står det tydligt att om en man ligger nära en man så som en man ligger nära en kvinna, så är detta en styggelse. De ska båda döden dö och deras blod kommer över dem. Så det var helt klart vad som gällde här. Och det gällde bara män. Det är ju intressant att den här bibliska formuleringen är ju inte könsneutral utan gäller bara män. Men sen sker det som också är väldigt intressant, att den här bestämmelsen försvinner när lagen uppdateras i det svensk-finska riket 1734. Då blev bara tidelag kriminaliserat i fortsättningen. Och vi har funnit att i lagkommissionens protokoll från 1699 som förberedde den här lagändringen, så föreslog landshövdingen i Gävle att man skulle bestraffa alla de sodomitiska synderna, av vilka är av tränneslag. Men ordföranden i lagkommissionen säger då enligt protokollet att införa om det flera sodomitiska synder synes ingalunda rådligt, utan bättre att förtiga som okunnige och finna dem väl sitt straff om det händer så illa att de begås. Det vill säga att om något sånt här mot förmodan, vi ska inte sprida kunskap om det, men om den mot förmodan skulle inträffa så blir de nog straffade. Och det visar rättshistorien att det blev de ju också. Det är inte särskilt många rättsfall, men i 1629 så dömdes en 16-årig dräng i Stockholm att kastas levande på elden. Det var det absolut strängaste straffet då. Och detta blev han dömd till för att han hade våldtagit en 9-årig pojke under knivhot. Men det intressanta då är ju att det var inte våldet eller knivhotet som var det bekymmersamma enligt rättens sätt att se det, utan det var detta fruktansvärda brott mot naturens ordning som ett sodomitisk synd innebar. I år 1665 döms 2 kyrkoherdedrängar i Töfsalla i Finland att avrättas med yxa och brännas i hemsocknen. Och 1680 i Sverige så dömdes en dräng till offentlig halshuggning. 1684 döms en 12-årig vallpojke till piskning och uppenbar kyrkoplikt för att han hade pappat en drängs hemliga lem, det vill säga utövat oralsex på en dräng då.
Alltså, och det är två saker vi kan lägga märke till här. Det ena är att straffen blir lite mildare med tiden sådär, under 1600-talets gång. Men framför allt att under hela 1600-talet så var det tystnad som rådde. Alltså, eller nej, det var tvärtom. Det var offentliga straff. Den här offentliga avrättningarna skedde offentligt i avskräckande syfte. Den 12-åriga vallpojken piskades och dömdes till uppenbar kyrkoplikt. Han skulle i kyrkan erkänna sitt brott inför hela menigheten. Men under 1700-talet och kanske sådär i samband, eller det kan vi sätta i samband med just att brottet försvinner ur lagboken 1734, så sker straffen mer diskret. Och 1734 döms en trädgårdsmästare i Stockholmstrakten till skarpt risslitande i stängt rum, alltså inte offentligt, och 3 år på fästning. En korpral och en dragon, också i Stockholm, döms till gatlopp på regementet och utvisning. 1719 var det dags för alltså på gatlopp på regementet, inte offentligt, alltså inte ute på staden. 1719 så döms en kapten och hans soldater i Stockholm till mellan 1 och 4 veckors fängelse på vatten och bröd och utvisning. Kaptenen utvisas. Han skulle inte gå runt i bygden här eller i staden och påminna om detta fruktansvärda brott. Och 1734 och 35, alltså efter att lagen har trätt i kraft, den nya lagen, så döms några fångar på Marstrands fästning till att halshuggas i gryningen, och kropparna skulle inte brännas, utan de skulle bli nedgrävda inom fästningsområdet för att inte då väcka förargelse eller sprida kunskap om denna fruktansvärda synd. Ja, lagen moderniseras ju på 1800-talet i hela Norden. Och det som sker och som är väldigt viktigt, det är att legalitetsprincipen blir starkare. Det skulle inte kunna gå att dömas för ett brott som inte uttryckligen var beskrivet i lagboken. Jag påminner då om att Finland skildes ju från Sverige 1809 som vi vet, men behöll den svenska 1734 års lag, åtminstone missgärningsbalken ända fram till 1894, medan Norge fick möjlighet till egen rättsskipning från 1814. Och 1842 så moderniserar det norska stortinget den här Kristian V:s lov, och den gamla lagbestämmelserna ersätts av en ny kriminallag där man behåller det här begreppet umgänge mot naturen, men istället för att brännas på bål och brand så skulle då de här personerna dömas till straffarbete. Men själva beteckningen umgänge mot naturen ansågs fortfarande, som vi såg i fallet med Simonette Wold och hennes tjänsteflickor, ansågs fortfarande kräva penetration för att det skulle vara ett fullbordat brott. I Danmark, där Islands lagstiftning hörde till fortfarande, inför en ny strafflag 1866, behåller det här brottsbeskrivningen umgänge mot naturen, men nu var det straffarbete, och som tidigare så förutsattes det att penetration hade ägt rum. Sen hände någonting väldigt viktigt i det nordiska sammanhanget. Den norska strafflagen från 1905, som var, alltså Norge blev ju ett väldigt modernt samhälle i och med att skilsmässan från Danmark, och i och med att de tvingades in i union med Sverige, så ville de ju vara allt annat än svenskt i alla fall. Och det var ett mycket modernare samhälle, och det norska stortinget liksom var ju en mycket mindre konservativ inrättning än det svenska ålderdomliga fyrståndsriksdagen. Så att 1905 så får Norge alltså en strafflag som fortfarande straffbelägger det som man nu kallade otuktigt umgänge mellan personer av mankön. Alltså det blir plötsligt väldigt tydligt att det här gäller bara män. Och det bygger på den tidigare föreställningen om penetration och sådär. Och straffet blir fängelse. Men i denna lagparagraf står det att åtal ska bara väckas när allmänna hänsyn så kräver. Och en del har hävdat att man skulle kunna säga att Norge var först med en avkriminalisering i Norden, eftersom efter 1905 så
används den här lagen ganska sällan och bara när det är försvårande omständigheter, som till exempel vid sex med minderårig eller om våld hade förekommit, ungefär som det såg ut efter avkriminaliseringen i de andra nordiska länderna också, som ju hade en högre åldersgräns och som där det fanns försvårande omständigheter så dömdes de till för dem så att säga. Va? Det var på vippen att man strök den här paragrafen 1905, men efter en massa turer så beslöts det att behålla den men införa den här bestämmelsen om allmänna hänsyn, att bara när allmänna hänsyn så krävde så skulle det här brottet åtalas. Sverige fick en ny strafflag 1864 som nu inför det här begreppet otukt emot naturen, eller otukt som emot naturen är, som det står i lagen, och tidelag, alltså och otukt med djur stod det. Man använder inte ordet tidelag i den svenska lagen av någon anledning. Och där har vi fortfarande här lite oklarheter. Vad var otukt emot naturen? Och ända fram till 1890-talet så dömdes även kvinnor och män som hade haft onaturlig sex med varandra, det vill säga oralsex i alla de fallen som kom till domstol. Men sen så klarnade rättspraxis att det här handlade om otukt mellan personer av samma kön, det vill säga män med män, kvinnor med kvinnor. Och jag återkommer till det. I Finland så var lagen lite tydligare. Där stod det att den finska strafflagen från 1894 stadgade att det var förbjudet med otukt med annan av samma kön. Fängelse blev straffet och lagen var könsneutral och alltså omfattade både kvinnor och män. Och det här var ju ovanligt. I hela Europa så var det bara Sverige, Finland, Österrike, Grekland och ett antal schweiziska kantoner som då kriminaliserade både samkönad sexualitet både mellan män och mellan kvinnor då. Och Kati Mustola har visat att kvinnorna inkluderades i den finska moderna strafflagen 1894 var förmodligen på grund av inflytande från juristen Jaakko Forsman som var intresserad av den nyare sexologin och förstod att även kvinnor kunde vara homosexuella då, om det nu var det ordet han menade, eller använde. Men hur som helst så infördes den här bestämmelsen i den finska lagen också. Vad som ytterligare sker i slutet av 1800-talet som är relevant i sammanhanget är att könsbinariteten stärks i det västerländska samhället. Alltså. Och det har flera forskare pekat på, bland annat Gail Biederman, att det här har att göra med industrialismens kris, kvinnorörelsen, konstruktionen av homosexualitet, saker som hotar den traditionella manligheten, industrimaskiner som kan utföra en massa jobb som starka män skulle utföra, kvinnorna som kräver sina rättigheter och att det plötsligt börjar talas om perversa män då och sådär. Så att det här, och även perversa kvinnor, men det var kanske inte lika hotfullt för den här manligheten då. Och även under 1900-talet så medikaliseras ju transsexualism och homosexualitet, det blir medicinska kategorier och det har ju också en betydelse för lagstiftningen. Så att det är det vi ser under 1900-talet i våra länder, att den lesbiska sexualiteten blir synliggjord på ett annat sätt för att den medicinska förståelsen av homosexualitet, den omfattar ju både manlig och kvinnlig homosexualitet då. Men så kommer vi till det juridiska problemet, vi kan ju inte sätta sjuka människor i fängelse, vad ska vi göra med dem? Så att då avkriminaliseras homosexualiteten och det här kan man säga var resultatet av en allians mellan progressiva eller modernt sinnade medicinare och demokratiska, moderna politiker. Socialdemokratiska partierna, åtminstone i Sverige och Danmark, var väldigt pådrivande för en avkriminalisering. Även om det inte blev världens viktigaste fråga, det kommer att dröja ganska länge i Sverige. Men hur som helst så avkriminaliseras homosexualitet i Danmark 1930 och en högre åldersgräns för homosexuella förhållanden införs. Island moderniserade sin lagstiftning, snarare översatte bara den danska strafflagen 1940, så då följde den här avkriminaliseringen med utan att man egentligen uppmärksammade det på Island då. I Sverige däremot, då hade man förberett en avkriminalisering redan 1937, men 1936 så hade Sverige fått en väldigt, väldigt konservativ justitieminister från Bondeförbundet som sen satt ända fram till 1943 med kortare avbrott.
när han då fick avgå på grund av sjukdom, och han blockerade det här ganska effektivt. När han hade avgått och tillträdde en socialdemokratisk justitieminister som då drev på den här frågan, för den hade liksom legat i stöpsleven ganska länge, men den var inte tillräckligt viktig för att samlingsregeringen som satt under kriget skulle ställa till med någon diskussion kring det här, utan de hade andra prioriteringar, skulle man väl kunna säga. 1971 så avkriminaliseras homosexualiteten i Finland, som vi vet och som väldigt mycket av den här konferensen handlar om. Och Finland fick också en högre åldersgräns, precis som de andra länderna. I alla de här 4 länderna som avkriminaliserade 1930, 40, 44 och 71 så inkluderas kvinnor i den här högre åldersgränsen. Men Norge, de var det sista landet i Norden som avkriminaliserade homosexualitet. Men det var ju, som jag sa förut, en lag som inte användes särskilt ofta. Och den norska homorörelsen var lite bekymrade och ville inte driva på för mycket, för de vill ju inte ha en högre åldersgräns där även kvinnor skulle kriminaliseras för första gången i Norge då. Men 1972 så avkriminaliseras alltså homosexualiteten i Norge och får samma åldersgräns som för homosexuella förhållanden, får samma åldersgräns som heterosexuella. I Sverige så inkluderas kvinnor i lagstiftningen ända från 1864 genom att det var en könsneutral formulering, men det var kanske inte något medveten tanke hos lagstiftarna då. Och lagen kom att användas väldigt sällan i Sverige. Mellan 1880 i varje fall, som är så långt som vi har kunnat följa och studera systematiskt rättsfallen, så är det bara 12 kvinnor som har åtalats fram till, mellan 1880 och 1944 så var det bara 12 kvinnor. Och före 1940 så kan man säga att det var bara rättsfall där det handlade om övergrepp mot minderåriga flickor då. Från 1940 så blir det flera rättsfall där även sex mellan vuxna kvinnor, frivillig sex mellan vuxna kvinnor kriminaliseras. Det mest kända lesbiska rättsfallet i Sverige, det är något som började som ett lägenhetsbråk i Stockholm 1943 och där polisutredningen avslöjade ett nätverk av arbetarklasskvinnor. 5 kvinnor åtalades i det här åtalet, eller det här rättsfallet, och polisutredningen visar på det här lesbiska nätverken där dessa kvinnor träffades på arbetsplatser, på restauranger, ammunitionsfabriker och så vidare, där kvinnorna liksom hade kommit ut i det offentliga livet mer under kriget när de flesta männen då stod i beredskapstjänstgöring vid gränserna. Det här rättsfallet finns digitalt på Stockholmskällan för den som är intresserad. Stockholmskällan är Stockholms stadsarkivs digitala databank då, där kan man läsa originalhandlingarna. Och den har också legat till grund för en ganska nyutkommen roman av Mian Lodalen som heter Lesbiska ligan, som jag kan rekommendera till läsning. En intressant aspekt på den här att kvinnor inkluderades även i den högre åldersgränsen, det var ju att strafflagberedningen som förberedde den här lagändringen skickade ut en enkät 1940 för att ta reda på mera om kvinnlig homosexualitet. För i och med att det fanns ju hur många rättsfall som helst om manlig homosexualitet, så ansågs ju den här strafflagberedningen kunna ganska mycket om vad det här var och vad männen gjorde och vad som var problemet med det och sådär. Men det fanns ju så få rättsfall om där kvinnor hade åtalats för sexuella handlingar och det var inte lätt att få fram dem, så att de famlade i mörker, och så 1940 skickade de ut en enkät till olika personer som ansågs veta någonting mera om homosexualitet, om kvinnlig homosexualitet, till rektorer för flickskolor, till författare, kvinnliga läkare och sådär. Och ett svar tycker jag var väldigt tydligt på hur så att säga idén om homosexualiteten konstrueras. Alltså en kvinnlig överläkare i Malmö svarar på den här enkäten att hon ansåg nog att kvinnlig homosexualitet var ganska vanligt förekommande. Hon berättar om ett fall där hon hade haft 2 kvinnliga sjuksköterskeelever, eller 2 sjuksköterskeelever, för alla sjuksköterskor var ju kvinnliga på den tiden, som hade haft ett väldigt nära
förhållande, nära vänskapsförhållande. De bodde tillsammans, de delade säng, de kramades, de kysstes, de visade en väldigt stark affekt för varandra. Men så står det i hennes svar att så fick en av dem höra talas om homosexualitet och då upphörde de med detta beteende. Så att kunskapen om att det fanns något som hette homosexualitet som var förbjudet, det fick alltså de här unga kvinnorna att sluta vara så intima med varandra. Så där ser vi hur homosexualiteten som idé skapar en dikotomi mellan homo och hetero som faktiskt många människor, bisexuella människor inte minst, har lidit under många år. Och kanske fortfarande gör för den delen. I Finland så inkluderades ju kvinnor, som jag har sagt, i lagstiftningen från 1894 och det var till skillnad från i Sverige en ganska ofta använd lag, och där kan man säga att de finska lesbiska kvinnorna hade väl otur i någon mening att lagen gällde så länge, för att precis som i Sverige så var det inte särskilt många rättsfall tidigare. Alltså mellan 1937 och 1949 så har vi räknat fram 10 åtal, och men sen det homofobiska 50-talet då var det ganska många som åtalades. Och från 1960 till avkriminaliseringen så har man räknat fram 13 åtal då. Eve Hirvonen och Anto Sorainen har ju visat på hur många av de här rättsfallen var ju på landsbygden, där bodde ju också flest människor på den tiden. Men att hur de här konstrueras av polisen, som precis som den manliga homosexualiteten, de frågor som ställs till kvinnorna är kalkerade på utredningarna om manlig homosexualitet. Alltså förekom det pengar, förekom det penetration, var det några dominansförhållanden och så att säga. Så kunskapen om den lesbiska sexualiteten byggde på tidigare kunskaper, kan vi säga, om den manliga homosexualiteten. Sen sker ju det under andra halvan av 1900-talet att homosexualiteten, som ju hade blivit så hårt medikaliserat under den första halvan, blir avmedikaliserat. Och det är ju tack vare då homorörelsen som ställer sig upp och säger att vi är inte sjuka, det här är bara ett sätt att vara och vi är så här och vi vill kräva respekt för det. Så att som jag sa så fick ju homosexuella och heterosexuella förhållanden samma åldersgräns i Norge med den nya lagen 1972. I Danmark så sänks åldersgränsen för homosexuella förhållanden och blir samma som för heterosexuella 1976, och i Sverige 1978 och sen så småningom på Island 1992 och i Finland 1999, och då avskaffade det då så att säga den här sista resten av straffrättslig reglering av homosexualitet avskaffas i Finland. Då avskaffas också det här uppmaningsförbudet som säkert många andra har talat om här. Det här den här liksom, att man har samma åldersgräns, den har ju en del av den här avmedikaliseringen. Men sen så under 70, 80 och 90-talet så stryks också homosexualitet som diagnos i de olika officiella diagnosmanualerna då i våra olika länder. Det här får man säga är en väldigt symbolisk handling. De här diagnosmanualerna hade ju statistiskt värde, de hade en statistisk funktion ska jag säga. Och det var i Sverige så var det efter den här spektakulära ockupationen av Socialstyrelsen i Stockholm 1979 som generaldirektören bara bestämde att nu stryker vi det här ur vår diagnoslista lista på diagnoser som man hade för statistik. I Danmark, Finland 1981, i Norge 1982 och i Island strax efter 1990. Sen avmedikaliseras könet också, det tycker jag är så spännande för det är det vi är mitt uppe i. Alltså under 1900-talet så skapas en medicinsk könsbinär diskurs kring begreppen transsexualism, transvestism, homosexualitet. Vad stor skillnad mellan de här och tyckte både läkare och många aktivister. 1972 fick Sverige, som jag tror det första landet i världen, en formell lag som reglerade fastställande av könstillhörighet i vissa fall. Det var en väldigt könsbinär lag, alltså det gick inte att ha några mellanting. En person var transsexuell fram till transitionen, till behandlingen, och därefter var den här personen antingen kvinna eller man. Alltså begreppet transperson fanns ju inte, eller transkvinna, transman, utan det var man var kvinna eller man, och var man transsexuell så var det något fel som då botades med den här behandlingen. Och det var kvinnor och väldigt många aktivister väldigt överens om då.
Men det innebär ju också det här tillägget till den här lagen att för att få genomgå en könsbekräftande, eller för att få byta juridiskt kön helt enkelt, så måste den här personen sakna fortplantningsförmåga, alltså ha steriliserats eller på annat sätt sakna fortplantningsförmåga. För man vill inte ha någon oreda i könsförbindelserna som det står i utredningen. Och det här accepterades av den tidiga transsexuella rörelsen, föreningen Benjamin som då fanns i Sverige, var så att säga ganska eniga om att så här var det. Och att det var självklart att en person som genomgick ett könsbyte, som de då kallade det, skulle steriliseras. Men en yngre generation aktivister höll ju inte med om det här. Och i början av 00-talet då så växte kraven på att avskaffa steriliseringskravet, vilket slutligen skedde också 2013. Och 2018 så bestämmer den svenska riksdagen att de transpersoner som då har tvångssteriliserats enligt den här gamla lagen skulle få en ersättning om de ansökte om det för, jag tror det var maj 2020. Så någonting, nu minns jag inte i huvudet, men det var någonting på 375 personer eller något sånt där som faktiskt har fått då någon form av ersättning, ett schablonbelopp, fått ersättning för den här behandlingen de har utsatts för. 2018 så presenterade den svenska regeringen ett lagförslag som skulle ersätta den här, att man skulle införa 2 nya lagar och ersätta den här gamla lagen från 1972. En lag som reglerade den juridiska könet och en som reglerade den könsbekräftande behandlingen. Och det skulle vara möjligt att från ganska unga år, alltså från 12 års ålder med föräldrarnas godkännande då, ansöka om en ändring av juridiskt kön utan någon stor och tidskrävande utredning, medan däremot den medicinska behandlingen skulle utredas mer noggrant och så här. Den här lagen stoppades av det svenska lagrådet på grund av just det här att så unga personer skulle kunna begära det här. Delvis, om föräldrarna var oense så skulle då Socialstyrelsen, eller inte Socialstyrelsen, men socialnämnden, den lokala socialnämnden skulle avgöra då i det här ärendet vilken av föräldrarna som skulle få bestämma om barnet då skulle få byta juridiskt kön. Och då menade lagrådet att det här riskerar att komma i konflikt med den internationella barnkonventionen bland annat, som ger föräldrarna väldigt stark makt över att bestämma över barnet fram till myndigheten då vid 18 års ålder. Och så att lagrådet sa att ta tillbaka, ni måste förbereda det här lagförslaget bättre. Och sen utbröt ju en fruktansvärd debatt i Sverige mellan då olika feministiska grupperingar och alltså de här, om vi kallar det transfobiska feministiska eller transexkluderande feministiska grupperingarna och de transfeministiska grupperingarna och transaktivister. Och där verkade hela frågan att gå i stå eller blockeras på grund av detta. Och nu får vi se hur det går. Vid regeringsförklaringen när riksdagen öppnade i september i år så sa statsministern då Stefan Löfven i regeringsförklaringen att inom den här mandatperioden ska en modern könstillhörighetslag kunna beslutas om. Och det får vi ju se om de hinner få fram ett sånt och hur stämningarna ligger i riksdagen. Och får vi ett regeringsskifte i nästa år och en borgerlig regering tar över med stöd av Sverigedemokraterna, så kommer sannolikt den här reformen inte att genomföras. Så där hänger det och väger. För att då sammanfatta och avsluta. Vad sker med könet och sexualiteten under den här långa tidsperioden? Vi skulle kunna säga att under 1700-talet så fanns det en tystnadspolitik för sodomin som liksom ersatte den här 1600-talets avskräckande behandling av sodomiter. Men också en viss öppenhet för könsvariationer. På 1800-talet så stärks legalitetsprincipen, vilket gör lagstiftningen tydligare, och även homosexualitet begreppsliggörs. Och mot slutet så har vi den här skärpningen av könsbinariteten som jag nämnde i samband med maskulinitetens kris. Under 1900-talet så medikaliseras både
homosexualitet och transsexualism väldigt skarpt, och det gör att man ser väldigt olika på de här sakerna i lagstiftningen i varje fall. Samtidigt som man ser en liberalisering av lagen, en medikalisering, det blir en dragkamp mellan jurister och medicinare om vem som skulle få bestämma över de här personerna då. Och den kvinnliga homosexualiteten blir mer synlig, både i lagstiftning, i rättsskipning och i den allmänna debatten. Och på 2000-talet så har vi då det här som jag nämnde sist, den här avmedikaliseringen av könet, när transrättigheter blir en viktig fråga, och där transpersoners egna aktivism leder till väldigt viktiga förändringar i civillagen framför allt. Det är ju civillagen som omfattas av det. Ja, det var vad jag hade att säga. Tack för att ni lyssnade. Det har varit väldigt roligt att förbereda den här långa föreläsningen, både tidsmässigt, som täcker ett långt tidsperspektiv, och som förmodligen är alldeles för lång för sitt format. Men tack ska ni ha i alla fall. Jag är glad att jag fick medverka i detta. Tekisi mieli sanoa Jensille lämpimät kiitokset tästä luennosta. Tämähän oli aivan mahtava tämmöinen kattaus siitä, mitä Skandinaaviassa ja Suomessa on tapahtunut viimeisien vuosisatojen aikana. Nyt teillä, jotka osallistuvat sen Demio-kanavan kautta, niin teillä on nyt mahdollisuus laittaa sinne chattiin kysymyksiä ja Kaura välittää ne sitten tänne lavalle. Mutta olisiko paikalla olevalla yleisöllä jotain kommentointia tai kysymyksiä tai lisäyksiä, täsmennyksiä tähän, mitä äsken kuultiin? Sillä aikaa, kun te keräilette ajatuksianne ja sinne chattiin ehkä ilmestyy jotain kysymyksiä tai kommentteja, niin mä voisin nostaa esiin muutaman teoksen, joissa käsitellään tätä suomalaista lainsäädäntöä ja sitä tutkimusta, mitä siitä on tehty. Mä ensimmäisenä haluaisin nostaa esiin Antu Soraisen väitöskirjan, jonka otsikko on Kysymys. Rikollisia sattumalta. Naisten keskinäistä haurautta koskevat oikeudenkäynnit 1950-luvun Itä-Suomessa. Ja tämä teoshan on siis Antu Soraisen väitöskirja sukupuolen tutkimuksen oppiaineesta, ensimmäinen lajissaan Suomessa, ja julkaistiin 2005. Ja tässä Antu on käynyt läpi erilaisia Itä-Suomessa tapahtuneita oikeudenkäyntejä, joissa naisia syytettiin siitä, että he ovat harjoittaneet haurautta keskenään. Ja hän käy todella mielenkiintoisella tavalla läpi sitä, miten poliiseilla oli ikään kuin hankaluuksia ymmärtää juuri sitä tai selvittää sitä, että ovatko naiset todella syyllistyneet tämmöiseen keskinäisen haureuden harjoittamiseen, ja jos niin millä edellytyksillä. Siinä missä Antu on tutkinut naisten oikeudenkäyntitapauksia, niin Sandra Hagman, joka tulee sitten myös iltapäivällä puhumaan meille, on kirjoittanut väitöskirjansa pohjalta tämän teoksen 7 kummaa veljestä, jonka Gaudeamus on julkaissut vuonna 2016. Ja Sandra Hagman on käynyt läpi 7 vuosikymmenen ajalta suomalaisia oikeustapauksia, ja hän on seurannut sitä, millä tavalla Suomessa ymmärrys miesten välisestä homoseksuaalisuudesta on muuttunut tänä ajanjaksona. Ja hän myös osoittaa sen, kuten Jenskin tässä hyvin oivallisesti, että se, mitä me ajattelemme homoseksuaalisuudesta, ei ole mikään itsestäänselvyys. Ja ihmisten ymmärrykset siitä, mistä tästä asiasta, mistä puhutaan silloin, kun puhutaan miesten välisestä homoseksuaalisuudesta tai haureuden harjoittamisesta, niin voi vaihdella hyvin paljon eri aikoina. Ja hän kiinnittää huomiota siihen, miten ensi alkuun suomalaisella maaseudulla tähän asiaan ei juurikaan kiinnitetty huomiota, eikä siihen välttämättä puututtu, vähän samaan tapaan kuin Jens puhui tästä 1700-luvusta. Ja sitten hän tunnistaa 1930-luvulla tämmöisen kiristyvän asenneilmapiirin
joka liittyy tähän saksalaisvaikutteeseen, joka tulee Suomesta, seksologiseen medikalisointiin. Ja sitten vielä on tunnistettavissa tämmöinen sodan jälkeinen kiristyvä ilmapiiri, jota myös Kati Mustola on omissa töissään tutkinut. Ja Kati mielestäni oivaltavasti puhuu tällaisesta olympiaa edeltäneestä puhdistuksesta vuonna 1951, jolloin rikostilastoissa on huomattava piikki suhteessa siihen, kuinka paljon miehiä silloin tuomittiin verrattuna kuinka paljon heitä tuomittiin aikaisemmin. Se, mistä Jens ei tuossa juurikaan puhunut, on se, että Suomessa homoseksuaalisista teoista tuomitut miehet on saattanut joutua sellaisen lisärangaistuksen kohteeksi, että heitä on myös kastroitu. Nyt hyvin tuoreet tutkimukset, joita on julkaistu historiallinen aikakauskirja nimisessä tieteellisessä lehdessä, niin on täsmentänyt tätä ymmärrystämme siitä, että keitä olivat ne, jotka ovat joutuneet kastraatiotuomion, voisi melkein sanoa, uhreiksi, ovat kuitenkin olleet niitä miehiä, jotka ovat harrastaneet seksiä alaikäisten kanssa. Eli tämmöinen keskinäiseen suostumukseen perustuva aikuisten miesten välinen seksi ei ole johtanut kastraation Suomessa. Tämmöinen romaani, jonka on kirjoittanut nimimerkki Kim Benz, perustuu sellaisen miehen päiväkirjoihin, joka on tuomittu, tai tämä mies on ollut opettajana toiminut henkilö, ja hän on harrastanut seksiä ainakin oikeuden päätöksen perusteella yhden alaikäisen poikaoppilaansa kanssa. Ja tässä kirjassa tämä mies kertoo siitä, että kuinka hänet saatiin kiinni, tuomittiin, kuinka hän joutui vankilaan ja kuinka hänet kastroitiin ja miltä se kaikki hänestä tuntui. Ja tämä on siinä mielessä tosi mielenkiintoinen niin kuin näkemys tai tämmöinen näköala tähän tämmöiseen kohtaloon. Mutta nyt mä haluaisin tiedustella, että löytyykö chatista ehkä jotain kysyttävää, tai olisiko teillä jotain sellaista, mitä haluaisitte nostaa esiin? Yes, if you might have any questions that you would like to raise or comments towards the discussion or the lecture that was given us by Jens Rydström, please do so, and I'll try to see if I can add something to it. The books that I previously presented to you are published in Finnish, and they are following the court cases that have taken place in Finland about the life histories of women and men who have been prosecuted and sentenced in prison for having same-sex sexual relations. And I also mentioned that in Finland it was possible for those men who have had sex with underaged boys to be forcefully castrated as an additional punishment. And one of the novels that I was showing is describing that type of life history. If I read the situation correctly, everybody is happy with the information that we have received so far. So maybe we have a slightly longer break and maybe get something warm to drink. Okay, thank you so much. Kiitos paljon teille.